Vi är vid Malmö Arena, hockeyarenan ute vid Emporia. Och här står jag med Lotta, Viktor och Nikola som väntar på att få köpa biljetter nu 16:00 på onsdagen. Lotta, berätta, när kom du hit? Jag kom hit igår 8:30 på morgonen. Har du varit här hela tiden sedan dess? Inte riktigt. Jag och en annan kompis skiftar som. Så jag var här mellan 8:30 och 3, sen kom hon 8:00 till 9 och sen kom jag tillbaka igen 9:00 på kvällen och satt här in på natten. Och du ska inte ha biljetter till dig själv, vet jag, berättade att ni har en familjemedlemskap. Nej, det är min 13-åriga son som vi ska handla till och hans kompis, och så ska mamman till kompisen också gå med dem. Så snäll mamma han har. Ja, jag hoppas han tycker det. Viktor, kom berätta. Du har åkt denna från Ljungby. Vad ska du ha för biljetter? Ja, jag ska ha till hela familjen. De är på hotellet och chillar. Planen var egentligen att pappa skulle sova här, men jag tänkte att det blev en rolig upplevelse. Så. Ja. Och Nikola, du ska också se matchen här ikväll. Hur länge har du köat? Sen 8 igår kväll, så det var lite kallt i natt. Sovsäck? Jajamän, bra förberedd. Viktor och Nikola, ni som ska se matchen på plats ikväll, hur går det tror du? Jag tror 2-1 till Real Madrid. Ja, hjärtat säger ju 1-0 till Malmö, men gärna säger 1-1. Hur ofta brukar ni gå på såna här internationella matcher? Åker ni ut i Europa och ser bortamatcher också? Nej, jag kollar bara på hemmamatcherna. Nej, hemma och borta var nyligen mot Salzburg, så det var lite roligare hemma, men det är ändå en bra stämning utomlands. Nu kommer det ju 2 Champions League-matcher till. Shakhtar Donetsk och Paris Saint-Germain. Ska ni fixa biljetter till dem också? Jag har redan fixat till den ena matchen. Och den andra funderar jag på att se på Stortorget. Och du, Viktor? Ja, det får se. Kanske om det blir sånt här biljettsläpp kanske vi sover här igen. Annars blir det Stortorget. Ja, det lutar nu mot detta, eller Stortorget. Så alltså Lotta, Viktor och Nikola som är några av dem, vad kan det vara, 150 som köar här ute vid Malmö Arena för att få tag i biljetter till kvällens match.